frågar mig, hur kan du tro att livet ej tar slut? Hur jag finner glädje i att Jesus snart är här? Det beror på skilda saker, men det främsta ändå är Bibelns klara löften om en himmel ovan där. Vilken vackra som Gud skapat har vi nästan helt förstört. Hur vi än försöker har vi ingen framtid här. Men åt dem som tror på Jesus ska han bygga en ny värld. Den kan ej förstöras när jag evigheten är. Vilken underbar morgon som mig väntar. Bara morgonljus där hemma hos min Gud. Vilken underbar morgon som mig väntar. Snart från himlens boningskör han mig sänder. Sträcker mig framåt. Är jag trött på livet har jag inget levnadsmål. Nej, men då jag mottog Jesus fick jag längtan att en dag bo hos honom hemma i hans underbara stad. Vilken underbar morgon som mig väntar. Underbara där hemma hos min Gud. Vilken underbar morgon som mig väntar. Snart från himlens boningskör han mig sänder. Vi synger det en gång till och så är du med. Vilken underbar morgon som mig väntar. Underbara morgon ljus där hemma hos min Gud. Vilken himlens boningskör han mig sänder ut.